dricker ju brännvin, men jag lever för när jag dör har jag inte tid. Jag dricker brännvin, men jag lever för när jag är död har jag inte tid. För när jag först ligger i mull kan jag ej längre supa mig full. För när jag först ligger i mull kan jag ej längre supa. Do you have a drink? Did that mention Yogi? Yogi wasn't in that song. Are we singing?